Tobias, välkommen till Boys TV. Vi ska prata lite om vad som händer i akademin. Vi kunde bland annat läsa om att ni har tecknat ett samarbetsavtal med Maria Holm. Vad kan det innebära på kort respektive lång sikt? På kort sikt så innebär det att vi hjälper Maria Holm med deras ledutbildning och även deras spelutbildning. Men på lång sikt så hoppas vi på två synergier, främst att dels att kunna få fram fler spelare till vår akademi med vårt A-lag. Men i slutändan vill vi kunna fylla arenan med fler boysare. Vad ska ni konkret göra i samarbetet? Konkret så innebär att vi har dels en akademikamp 12-13 augusti ute i Marieholm. Där man kan anmäla sig till. Men sen också att utbilda deras ledare utifrån hur boys ser på ungdomsutveckling. Och hur vi ser på hur man ska bedriva ungdomsfotboll. Vi får ju rapporter via sociala medier om hur det går för ungdomslagen. Och hur viktigt är det att U-lagen vinner sina matcher och ligger i toppen av sina serier, tycker du? U19 och U17 spelar division 1. För oss är det viktigt att de går upp i högsta serierna, i nationella högsta serierna, för att då bli mer, för att öka dragningskraften till oss. Sen vi pratar resultaten på 16, så är det kul om de skulle kunna gå bra också i ett ganska nytt lag. Resultatmässigt för 13-15 är inte lika viktigt för oss. Det är kul om man vinner matcher, men det absolut viktigaste är att det går bra för 17 och 19, att de tar steget upp till högsta serien igen. Så vi kan locka fler bra spelare till oss. Och det har gått rätt så bra för dem, man kunde berätta med. Det har gått bra. 16 har 3 vinster på 4 möjliga. En förlust där. 17 obesegrade. Och 19 förlorade sin första match nu i helgen men har 3 raka segrar innan dess. Så det är topphäng på alla lagen, vilket är kul. Nu har ni också dragit igång tjejfotboll. Kan du berätta mer om den? Vi hade ju tjejfotboll under hösten. Här på Landskrona IP med Vormo. Vi har gjort om konceptet lite grann nu inför år. Vi är nere i seminarieskolan på tisdagar. 17-18 varje tisdag fram till början av juni. Fri anmälan, ingen kostnad. Kommer ni att spela fotboll om du är mellan, om du är född 2005 till 2011 och tjej. Så, och därifrån så hjälper vi dem vidare till de flickverksamheter som finns i stan. Vormo och Glumslö. Hur pass mycket tror du det smittar av sig på ungdomsavdelningen att det går bra för A-laget och att det är mycket folk här inne på IP på A-lagsmatcherna? Det är klart att det är kul för våra spelare att se till fullt här och liksom öka någonstans. Att liksom viljan för dem att spela på Landskrona IP för vår hemmapublik. Och går det bra så ökar det motivationen för våra spelare, det är helt övertygad om. Och dessutom att se att unga spelare som Hampus Färm som var med förra året, men även Jakob Andersson och nu senast Jakob Andrejka som är spelare. Det är klart att det är viktigt för våra ungdomsspelare att det går bra för oss. Det kommer öka suget för att spela på IP. Varför ska man välja Boys Akademi? Man ska välja Boys Akademi om man vill ha bra förutsättningar att bli en duktig fotbollsspelare. Vi har sjukgymnaster, vi har välutbildade tränare, vi tränar mycket och vi tränar bra. Det är därför man ska välja Boys Akademi. För att sluta också springa in här på IP och få fantastiska publik och faktiskt få avgöra matcher. Det är väl därför man ska välja Boys.